Hjärtligt välkomna! Sparpodden avsnitt 277 med mig Alexander och... Mig Frida. Härligt. Hur är läget idag Frida? Det ja, men det är bra. Hur mår ja, du? Det, det är mycket bra. Vi har haft en spännande start på den här veckan. Verkligen. Vi har varit uh, vid Riksdagshuset. Vi har demonstrerat. Ja. Det är faktiskt min första demonstration i hela mitt liv. Har du demonstrerat någon gång tidigare? Mm, jag har gjort någon form, men ingen i samma seriositet. Nej. Uh, Nej. Som vi gjorde. För det, det här, vi, vi har verkligen gjort en seriös demonstration. Uh, det det handlar om, och jag hoppas nog att de, att de flesta av er redan har uppmärksammat det här, men vi tycker det är en så viktig fråga så vi vill fortsätta lyfta det. Det är ju beskattningen på investeringssparkonto och kapitalförsäkring. Som vi inte vet, som är väldigt osäkert mm. ska man ju säga. Eh, vi pratade om det här i förra avsnittet också. Mm. Att det vi vet är att mm. eh, regeringen vill se höjd skatt på kapital och vi vet inte är det investeringssparkonto de ser framför sig eller är annat. Men vi har inte fått svar. Fortfarande, Fortfarande. svar. Fortfarande. Och Det var ju därför vi gick ut i demonstration. Eh, för att det vi vill ha ett svar, mm. om det blir en höjning eller sänkning eller har ha kvar samma skatt? Ett svar tycker mm. vi ändå att vi förtjänar att få. Vi och hundratusentals sparare som idag använder ISK. Ett lågt besked bara. De kan bara säga, nej men det är inte ISK i så fall. Nej. då Om det inte är det. Eller det är det och Eller vi det ser över det. Mm. Uh, för då vet man och då kan man börja förhålla sig till det. Mm. Uh, sen är ju vi i grunden emot att det ska höjas. Ja men det är vi ju. Det, för, för, kan det behöver man inte uh, sticka under stol med. Utan så är det ju. Ja. Men det är ju steg två, om vi vet då vad som händer med det här. Steg ett är bara, vad är det som händer. Hur går diskussionerna Hur går förhandlingarna? Jag tror att ISK väger ganska lätt i förhandlingar som ska göras mellan fyra partier. nu. Eh, där ja. Ena sidan har fått ganska mycket. faktiskt. Det var Senast i morse som det var, centern fick Centern igenom sänkta gifter för unga. Alltså det är flera sådana här saker. Då tänker man så här... Hmm, vad, får, vad är det Socialdemokraterna får? Ja. För, för det vi befinner oss i, det parlamentariska läget, är ju eh, liksom ett januariavtal och, och det har varit lite förhandling mellan flera partier för att lyckas få till en regeringsbildning. Och, och den här förhandlingen kommer ju fortsätta under hela mandatperioden. Mm. Ena sidan eh, vill ha lite mer liberala eh, liksom reformagender och sen Socialdemokraterna vill ju få igenom sin politik. Mm. Och, det vi är oroliga här är ju att investeringssparkontot blir lite den här man förhandlar med. Den kommer att kastas mm. lite fram och tillbaka. Och Anledningen till det tror jag också är att eh, ur mångas, syn, eller mångas ur synvinkel så kan man säga att skatten på ISK ju är så låg mm. så att det finns utrymme för skattehöjningar. Det håller inte vi med om. Eh, eftersom... Dels är det ju så att skatten är ju låg för att statslåneräntan är låg och det är ju föränderligt så det vet vi ju inte. Ehm, så att det argumentet, Nej, det, det håller inte. vi inte med om. Och sen samtidigt när man har det här ränteavdraget som gynnar lånande, mm. det, det är ju det vi egentligen, alltså så här, folk ska ju få spara. Mm. Folk ska kunna, kunna spara, för det är en otroligt viktig funktion i samhället. Och Man ska kunna få veta vad är ens förutsättningar för det här sparandet. Ja, det kan vara så att man befinner sig i ett läge nu. Ja, men jag ska börja spara, jag vill ha lite räntefonder och lite aktiefonder. Ska jag välja investeringssparkonto eller ska jag välja vanligt eh, fondkonto? Då? Eh, och då spelar det ju faktiskt roll vad skatten är. Ja. Därför redan idag så är det ju så att eh, investeringssparkonto inte passar jättebra för Räntefonder, äh, räntefonder, eller det passar ju inte alls bra och jag menar, ska höjs skatten ännu mer ja, då kanske det är kanske blandfonder som inte längre passar ja. in så bra. Man vet inte. Det där är väldigt viktigt att veta man, att man har förutsättningarna framför sig när man ska göra ett val och, och nu känns det lite olyckligt tycker jag att, att man inte har det. Att vi, vi har ju sett här i flera omgångar att här, skatten kan höjas, skatten kan höjas och, så att man vet inte riktigt och extra olyckligt då eftersom det är många som pensionssparar just för att avdraget togs bort för privatpensionsspararna. Ja, Nej, men Investeringssparkonto är ju fortfarande det är ett litet barn. Det är fem år, sex ja. år gammalt. Så det fick eh. inte, det, man lät det inte vara så länge? Direkt. Nej. Eh, det var väl fyra år eller något sånt där som, som man lät det vara. Tre år kanske? Exakt. Innan det första gången Innan höjdes. Innan första höjden. Precis. Och sen så för ett år sedan ungefär mm. höjdes det ju igen. Ja. Och sen nu då börjar man ju fundera. Mm. Och, och så här, jag kan ju... Precis som du var inne på. Jag kan fatta att man resonerar att ah, den är så låg, det går att höja för att den är så låg. Ja, och, och Visst, all fine. Men kommer man sänka sen framöver? Är det är högst oklart. Det tror man ju, jag tror inte det. Jag, jag tror ja, att... men kolla ränteavdraget. Ja. 20 år senare, ja. det fortfarande kvar för att ingen vill sänka det. För Det, det är mycket svårare att ta bort någonting mm. som folk får än att lägga till någonting. Precis så risken är då att vi har det här påslaget på 1 på statslåneräntan. säger att skatten skulle höjas då med 25 punkter ja. till eller någonting eh, och sen höjs statslåneräntan i ett stigande ränteläge som vi ändå någonstans kanske tror att vi ändå har i en. Ja, man ser det har längre. Stiga lite ja. och även så statslåneräntan. Sen mäts ju den en gång per år för att sätta skatten ja. för ISK och kapitalförsäkring. Uh, så att, uh, det är dels den där då, att den är så låg. Det är argumentet, uh, jag köper inte det alls. Sen ett annat argument är ju att uh, man vill liksom, det är fördelningspolitik. Vi vill minska klyftor. Det är väl bra i sig. Uh, men det här är ju inte vägen att göra det. Det här är inte vägen Det, minst, det här är ju vanliga människor som mm. sparar <laughs> på, på det här. Ja. Det, här är ju inte, det har vi också pratat om förut. Det slår alla ju... över ett bräde. Verkligen, så det här tror jag är helt Helt fel väg att gå i så fall. För vi har ju kollat upp här på Nordnet, Sen, vi kommer att skilja sig runt om hos andra banker, men jag skulle tro att det är ganska liknande överallt. Eh, hos Nordnet så är medianen eh, av liksom innehav på ett ISK 33 500. Och då ska man veta att vi har tagit bort alla noll Kont Konton. Så att man ska inte luras och tro att ja, men det blir det ju för där ligger det jättemånga nollkonton och, och liksom drar ner medianen. Så är det ju inte. De är bortrensade. För. De är bortrensade. Och 33 500, ja, det, är, det, är pengar, det är mycket pengar. Ja. Men det är inga miljoner. Det det är, absolut inte. Så det är ju väldigt folkligt och det visar ju också att det här verkligen mm. är en sparform för gemene man. Precis yeah. som det ska vara. Det var ju det vi ville ha med investeringssparkonton. Det var ju så det var tänkt. Så att det är så konstig retorik då att, att, säga att, ja, att insinuera att det inte är det utan det här bara är för en viss grupp i samhället och man behöver minska klyftorna och då gör man det genom att gå på ISK. Det slår helt, man träffar helt fel ja. i det. Så att vi hoppas att, eh, att, och, ni, vi hoppas att ni, ni lyssnade såg demonstrationen och att ja, fler uppmärksammade den. Vi gjorde den ju för att, så här, vi samlade ju inte 20 000 personer och tågade till riksdagen utan det var ju vi några här på kontoret. Men vi har inte... Vi tar ju till de medel vi har för att sätta press i de här frågorna. Vi har ingen stor organisation, lobby, sådär bakom oss. Så vi tycker det här är en viktig fråga. Vi bestämde oss bara för nu, nu, nu gör vi, vi går våra röster hörda. Vi går på i helgen. Vi precis. måste få ett svar. Ja. Det här kan vi göra. Vi gör det. Vi gör det. Så att det var väldigt gräsrotsaktigt. Ja, <laughs> Ja, vårt vapen, som vi hoppas, då är att det uppmärksammas såklart på sociala medier så att politiker förstår att här är det många som vill ha ett ja. svar. Så det är den vägen. Det är det som var vårt syfte. med ja. det ju. Och Jag hoppas att det, det fick bra spridning. Jag tror att jag hoppas och tror att många har... Det. Ja, verkligen. och Det är ju varför vi gör det här, för att vi vill ha ett svar och, och vi vill stå på... Vi är själva sparare, mm. så vi vill, ha, vi, vi vill liksom veta vad är våra förutsättningar mm. uh, och, och Jag tänkte också, lite kul för er lyssnare, medianen för ISK var ju som sagt 33 500. Uh, medianen för en kapitalförsäkring är 36 700. Uh, och de här är ju båda väldigt likvärdiga konton yeah. och vi, vi har ju samma skattesats egentligen. Och Det är viktigt att säga när vi, när vi säger att vi inte vill ha höjd skatt på ISK så menar vi också kapitalförsäkringar. Ja. Det är inte så att vi glömmer kapitalförsäkringen. Den är också viktig för olika sparsyften. Det är bara det att det är lättare att säga ISK. ISK. <laughs> Men vi menar självklart kapitalförsäkringar ja. också för skatten har ju höjts även på kapitalförsäkring när den har höjts på ISK. Ja, och Fler känner till ISK och sen finns det också det här att ISK är så pass nytt. Man tog fram det avsyftade skulle ja. funka för de flesta. Ja. Så uh. retoriskt så är det ju tacksamt då att ja, plocka fram ISK. Men, men vi tycker inte att skatter ska göras på kapitalförsäkring heller. Sen en kritik som jag har snappat upp under veckan också gällande det här är att så här, folk svälter i Yemen och andra ställen. Uh, och visst, det här kanske inte är den absolut mest brinnande frågan, men jag vill inte marginalisera den för det heller. För den drabbar hundratusentals. Men så kan man ju säga om allting. Exakt. Alltså, då kan man ju inte göra någonting. Det, det, kommer alltid att, finnas någonting värre. det kommer alltid finnas någonting värre. Och så är det ju, man måste ju kunna diskutera saker ja. ändå. Även fast det finns såklart mer brännande frågor. Ja. Det, här är, det här är någonting som vi tycker är viktigt för ja. de vi vänder oss till. Ja. så att det där, jag hoppas att man ändå kan hålla fler tankar i huvudet samtidigt. Ja. Eh, att man fortfarande kan tycka att det är jättehemskt eh, och jätteviktigt att lyfta att det finns stora problem i, i uländer. Ja. men att man också kan se att det här kan vara en viktig fråga också. Sparande är otroligt viktigt och ja. det är en otroligt viktig del för ens personliga eh, finansiella självförtroende. Mm. Och, och jag tar sparfrågan all Ytterst seriöst. Så att, vi kommer fortsätta och försöka få ett svar. Vi mm. hoppas väl att det kommer ske här i någon närtid. Ja, jag tycker att nu, det har ju då varit knäpptyst från regeringshåll. Kan man mm. säga. Vi har ju samlat ganska många. Det är under den här hashtagen Svara om ISK som ja. vi har samlat ganska... Det är stort engagemang, verkligen. Mm. Men jag har ställt frågan i flera omgångar till Regeringen ställt igen och visat att så här många är engagerade. Vi vill verkligen ha ett svar. Fortfarande knäpptyst. Mm. Inget mer konkret att säga frågan, är det svaret som jag får. Sen har Centerpartiet sagt att det inte är alls är vår plan att höja ISK. Det, det förstår jag också, att det inte ligger i planen. Min oro är ju att det väger lätt i en förhandling. Mm. Men vi får se. Det är, jag hoppas fortfarande att vi får svar. för Många är oroliga, det märks. Mm. Verkligen. Och på tal om förhandling, det, det här med ränteavdrag, vi sa ju det alldeles nyligen, men det har ju varit, landat än mer på tapeten mm. de senaste dagarna yeah. inför det här. Vi spelar in det på tisdag nu. Uh, ränteavdraget har ju pratats länge. Du har varit ute och snackat lite om att nu, it's now or never, uh, kanske inte never, men nu är det ett bra ja, men, läge. Ja, eller lite så här, bra, bra, det är en definitionsfråga lite grann. Ja. Det jag vill få fram är att Ska man göra någonting åt ränteavdraget, vilket det verkar som att de, många ändå vill, och det här har de politiska partierna har ju velat göra det länge. Mm. Det är ingen som har riktigt vågat, för då måste man stå där ensam, som partiet som, föränd, som gjorde stort ingrepp i väljarnas plånböcker. Det vill inget parti ensamt göra. Man får Nej. inga väljare på det. Nu är det fyra partier som ska komma överens. Då betyder det att det är fyra partier som måste stå ansvariga för det här, ja, men då ökar ju förutsättningarna för att verkligen komma till skott. Det jag menar med bra läge det är att nu är räntorna låga. Bra läge har ju varit sen 2015, mm. eh, uppenbarligen. Så att, eh, det är lättare politiskt att göra det här nu när räntorna är låga. och Det är ju lättare för våra plånböcker helt enkelt, att, att ta det här. Nu har vi också dessutom ett amorteringskrav. så att, Ska man göra det här, ja, men då, då blir det ju svårare i ett läge med högre räntor. Ja. Det är ja. mest det jag vill peka på. Nej, och så det man som eh, privatperson då kan ju tänka för sin plånbok är att okay, det, det, det nu är det finns en ganska stor sannolikhet att det kan börja införas. Sen ska ja. man inte radikalt förändra sin privatekonomi. Eh, men det är ju värt i alla fall att se över hur mycket räntekostnader har du. Om vi säger att de börjar slopa ränteavdraget, eh, då kommer inte det ske bara så här, vi tar bort allt. Absolut Utan inte. Utan det kommer det... Att trappas ner ja. eller man kommer att Liksom, eh, ta ut den någon annanstans. Mm. Ja, men jag räknade ju lite på de olika scenarion då. Eh, och, eh, det som jag tror är, är ju att det trappas ner kanske successivt en procentenhet per år. -modellen. Ner, till, ja, ner till en viss nivå. Om det blir 20 procent om man stannar där eller ner till 10 procent vad det kan vara. Eller att man slopar det på ett bräde ner till 20 procent. Men slopas helt, det ser jag inte överhuvudtaget inte fram. mig. Ska du få blir Folk kommer sluta konsumera och bostadsmarknaden, nej, ja. det, det känns inte alls eh, aktuellt. Utan det tror jag, den här snabba, eller den här, förlåt, tvärtom, långsamma ja. successiva nedtrappningen i så fall. Eh, och då, nu har jag inte mina uträkningar framför mig, men om man har ett lån på tre miljoner, mm. eh, räntan är 1,5 procent, ja, då handlar det om kanske, ja, då är det några hundra lappar. Och det menar jag på att eh, man ska vara väldigt ödmjuk ska jag säga, i det här för att ränteavdraget är jätteviktigt för det är 70 av svenskarna som utnyttjar ränteavdraget så det berör väldigt många. Men... Vet man hur många som jämkar eller hur många som får tillbaka extra på skatten? Jag har inte siffrorna här. Känslan är att det är inte jättemånga som jämkar. Nej, jag har inte Nej. heller den känslan. Nej. Det är det nog inte. Det kan ju bero på just det här att räntorna är låga. Att det inte ja, blir de här lika nödvändigt. Det eh, kan, att... kan vara bra att förklara för lyssnarna. Jämkning innebär ju i, i fallet då att, att du hör av dig till Skatteverket för du vet ju ungefär hur mycket ränta man kommer att betala över året. Mm. Du vet ju ungefär hur mycket du tjänar. Så att då kan man säga till sin arbetsgivare att betala in lite mindre skatt så slipper jag få tillbaka en sån stor klumpsumma inför semestern på skatteåterbäringen. Ja, det handlar, istället för att precis, ta allt en klumpsumma en gång om året så, så sprider man ut det här och om man tänker ur ett investerarperspektiv då kan man ju placera pengarna någon, någonstans där det är lite får mer lite förmånligt avkastning. och, och få lite avkastning på dem för det som händer när man har Istället för att vänta på kvarnskatten. Under den tiden så i praktiken så lånade du ju ut dina pengar ja. till staten. Och det får du, nu får man, förut fick man ju faktiskt lite grann för det. Får man, man får ingenting för det. Eh, så att det skulle i så fall vara ett argument för att göra det här. Och det är inte särskilt svårt. Alltså man kan ja, kontakta, de flesta borde väl jämka? Egentligen. Ja, man kan kontakta Skatteverket ja. och, och göra så det här. Ja. de Skicka ett, ett beslut, du skickar till arbetsgivaren. Ja. Ja, får du tillbaka lite varje månad istället för en gång per år? Exakt, och, men det som är viktigt är väl att man då måste man verkligen hålla koll på räntenivån. Om den förändras, ja, men då kan det där bli fel och så dras det för lite skatt. Ja, Skattesmällen stor. Måste, ja, det som är bra är väl att förut så kunde man skicka in och så, och så hade man den här i stående jämkning. Nu måste man faktiskt skicka in ja, varje år då. Mm vi är så att då ser man ju över det här. lite grann. Men det finns inget hinder utan man, man kan göra det här men det är inte särskilt många som gör det i min uppfattning. Nej, jag har precis samma uppfattning. Mm. Men fler borde kanske göra det. Ja, men kanske. I alla fall om räntorna skulle stiga. Det vet vi ju nu inte hur det blir med Nej. den saken. Men är det väldigt stora kostnader då kan det ju finnas en, en större poäng med ja. att göra det. Mm. Men... Jag skulle säga också med ränteavdragen att jag tänker att om man ska göra ett sånt ingrepp så tänker jag att det är en bra idé att kombinera det med att hushållen också får någonting ja. eh, tillbaka. Vad det nu kan vara. Kanske subventionerat sparande? Ja. Kan vara någonting. Eller att man nu verkar det vara det som ligger i korten verkar ju vara då sänkt inkomstskatt snarare. Ja. Men då skulle ju effekten bli liksom lite mindre i hushållens plånböcker kanske. Om och, och man eh, sänker beskattningen av inkomst? Ja, ja, alltså om man kombinerar ett eh, nedtappat ränteavdrag med, med någon sådan åtgärd som gör att eh, man får någonting till sig från andra sidan istället. Mm. Eh, men där får vi se eh, hur det blir. Ja, Subventionerat sparande hade, hade ju varit väldigt trevligt. Jag vet inte, hur skulle de göra det i praktiken? Vad finns det för bra sätt? Alltså Tänker vi typ införa privat pensionssparande igen? Skattesubventionera det? Mm. Ja, nej. Eh, <laughs> ja, bra fråga. Nej det verkar ju... Det verkar ju uh... För Den funkade ju inte riktigt som den man funkade gjorde ju inte med IPS. Nej. Uh, den tog Man ju bort. Man sänkte ner den för några år sedan och så tog man ju bort det helt typ 2016. Mm. Uh, för i slutändan så var det bara höginkomsttagarna mm. som faktiskt gynnades. Eller och det de gynnades var ju en del av kritiken och det stämde ja. ju. Kanske ja. lite då. Men, uh, ja, men Kan man tänka sig någonting, någonting som är kopplat till bosparande? Om man kan ja. göra det på något smart ja. sätt. Uh, att För man det är uppenbarligen göra... en brinnande fråga, ja. uh, och, och Det har jag också noterat här nu i veckan. Det finns ju vissa bosparalternativ. HSB är ju bland de största. Uh, där folk bosparar in i uh, Swedbank-fonder. Inget... Uh, ja, nu ska vi inte vara såna, men de fonderna ja, men kan vara tydliga. bättre. <laughs> ja. Men det har HSB själva också? De har så. gått ut med det. Och det där, jag har skrivit om de där flera gånger. De där fonderna. Ja. Första gången... så här, 2000 14 kanske. Ja. Eh, första gången som de var Ja det här borde vi kanske se över och lite så. Nu så gick de ut och sa ja, de är inte så bra. Det händer ju inte saker så jättesnabbt. Inom HSB kan man väl säga. Nej men sen jag tror jag att man får ha lite respekt för att det där är en stor cirkus. Mm. Eh, det är många sparare de har. Mm. Eh, och, och Hur det där liksom orkestreras med poänger och sen så folk tar ut och sen stoppar de in och, och beräkning. Men Bosparad, den är ju till för, det är väldigt långsiktigt och sen ska du ta ut pengarna för att köpa din bostad. Att mm. uh, betala 1,5 i avgift på det där är inte helt optimalt. Nej, och inte bara det. utan Jag tittade också på tracking error active share för att ja. kolla hur aktivt förvaltar de här fonderna är. Det visar sig att det, de var ju inte alls det. Nej. Uh, så att det räcker inte bara med att säga att de är dyra för att de kostar 1,25 utan de är dyra för att de gör inte jobbet. Alltså, man får ju inte det man betalar för. Nej. Uh, och Jag förstår att det kan vara knivigt att flytta uh, pengar från en fond till en annan. Men att mm. kunna erbjuda fler än de här två fonderna. Ja. Vet inte. Det, ja. det känns rimligt. Och sen vet jag ju även där, det blir ju ett sparande i en vanlig depå. Det blir 30% mm. vinstskatt. Så att 30% av den där insatsen försvinner. Ja. Inte av insatsen men av vinsten mm. som du har gjort på de där fonderna. Mm. Uh, så Det hämmar ju också lite bosparandet. Mm. Men, men det är definitivt en fråga som skulle vara väl värd att utforska mer. Mm. Man har ju börjat med det här i Norge, nu är inte jag jättepåläst, hur den har spelat ut sig. Men det finns ju en norsk modell. Den har ju också fått mycket kritik. Mm. Uh, att den just gynnar de som har... De som har möjlighet att spara, får det ännu lättare att spara. Någonstans där tror jag kritiken ja. ligger. Men det är inte helt fel att man vågar utforska den vägen. Nej, jag håller med. För bosparandet är ju en väldigt viktig del och kan man få igång det där tidigt mm. För Bostadsaffären är väldigt ofta för de flesta den absolut största affären de gör. Jo, eftersom vi har det här bolånetaket som kräver en stor insats, då är det ju A O att man någonstans börjar spara mm. i väldigt tidig ålder eller att föräldrarna är så pass att de börjar spara tidigt till sina ja. barn. Eh, det behövs ju, om man inte ska ta ett lån till den här insatsen. Det är ju den situationen vi är, att det är ju extremt, hundratusentals kronor som man bara ska ut med. Sådär. Så att eh, bosparande är ju... Om man kan få till, konstruera det på något bra sätt så är det ju, jag håller med dig, mm. verkligen värt att utforska vidare. Undrar om det är någon som ens funderar på det här på regeringsnivå. Det, det är Än en gång, det är inte liksom den mest brinnande frågan Nej. men den är inte helt heller förkastlig. Nej. Utan, eh, men den är en sån där lång puck som kommer ta lång tid att utforska och ja, det kommer inte gynna väljarna direkt. Nej, jag. och någonstans där blir det ju som problemet ligger. Precis det, att eh, man vill gärna ge någonting. Ja, men... Eh, Eh, utan att lägga några värderingar till om bra eller dåligt förslag men en familjevecka känns ju direkt ja. för väljarna. Ja. Eh, enligt det förslag som Socialdemokraterna mm. la ju i valrörelsen. Det får man direkt. Bovspar, ja, det kräver ju någonting av mig också. Ja. Eh, så att det kanske Och sen inte är 18 lika... år bort, ja men då kanske ja. man får ett tack. Ja. Precis, men, så att det, det är inte lika politiskt Tacksamt. Så det är mycket av det här som verkligen är beroende av vart i mandatperioden politikerna befinner sig. Hur de har tänkt sig att de ska vinna väljare. Mm. Alltså det blir ju så att lite av de här sakerna som vi behöver göra och det har ju varit grejen med ränteavdraget också att de flesta partier har faktiskt velat göra någonting och vetat att det kan vara en bra idé kanske att se över det här lite grann i de här tiderna som vi befinner oss i nu, ja, för att man det finns subventionerar lån och ja. sådär. Ja. Eh, men det har inte varit riktigt möjligt för då vet man att då... Du tappar väljare. Välja. Mm. Ja, eh, vi, vi får full, fortsätta följa det här och, och på tal om regering så kom det ut också en ganska intressant eh, artikel här i veckan hur regeringen mm. investerar. Det var ju jättekul. Eh, och, och Sånt här gillar ju vi att guppa ja. oss ner i. Eh, jag vet inte exakt hur var det Dagens Industri eller var det Dagens Nyheter? som... Det var faktiskt båda. Jag det vet inte båda. om de hade synkat det där eller om det bara var av en händelse att de... Jag, jag... vet inte riktigt, båda hade det. Ja, jag vet ju att det publicerades ju här från regeringens håll. Det här är ju offentliga ja. personer. Så att ja. de... Vad de äger för aktier och fonder är ju offentligt. Så är det. Och när det publiceras, då, gör man då i tidningarna. Med. Ja men och det här fattar jag, för det här gillar jag också. Uh, och Det är ju en möjlighet för er, uh, eller för oss väljare att också se vilket liksom, spar och investeringsintresse mm. våra politiker mm. har. Och Jag tycker det här gav en ganska, en ganska tydlig bild, tydlig bild <laughs> de har av att, inget att de inte har något Nej. intresse. Uh, det var precis det som jag sa i någon intervju här mm. också att, uh, att det är en genuin avsaknad av Sparintresse ja. ser man här. Det är höga avgifter, det är bara storbank och Det är storbanksfonder. Eh, storbanksfonder Vi igenom. Precis. Och det finns alla. Det är både Swedbank, det är SEB, det är Handelsbanken mm. och det är Nordea. Och det är gamla allemansfonder som ligger och skräpar. Eh, ja. Med höga avgifter. Och det, det verkar inte finnas något avgiftstänk. Alltså hos väldigt få i alla fall. Jag har faktiskt Stefan Lövens innehav här framför mig. Det är bara ja. och Vissa av robers kan ju vara bra men eh, det kan också vara bra att eh, se sig om lite för att sänka ja. avgifterna. Framförallt tracking error och active share. Ja. Sätter det i relation till avgiften så ser man ganska snart att eh, alla som kallar sig för att vara aktiva mm. är långt ifrån aktiva. Och eh, man kan ju också exempelvis på vissa marknader så kan det ju passa bra med indexfonder. Det har vi ju pratat om. Eh, det tycker inte Stefan Löfven eh, om man tittar på det här. Nej. <laughs> Utan, eh, Och i vissa fall passar ja. det med aktiva fonder. Men... Absolut, men det här, han har breda fonder, breda globalfonder. Eh, jag tycker ju att just när man titta på globalfonder så passar indexfonder ja. väldigt bra. Man får ner det... avgiften otroligt mycket. Ja, Och det... men det verkar inte... Det är få av de här statsråden då som har indexfonder. Ja. Förvånansvärt få. Jag undrar vad det beror på. Men jag kan tänka mig att, som vi ser här, Ylva Johansson har två allemansfonder i sitt sparande. De har en del. Det är säkert sånt som ligger kvar sedan länge och det säger ju väl kanske också någonting då om intresset man har. Ja. Och om man ska ge dem någonting så har de ändå ganska god riskspridning. De har det håller jag med om. rätt ja. mycket olika fonder mm. med lite alla tänkbara olika inriktningar. Mm. Jag tycker Men... Lena Hallengren har en lite kul portfölj. Hon har eh, Robur ny teknik, hon har eh, lite småbolag, hon har eh, Eh, biotechfond och lite technology och lite mm. sånt. Så där finns det i alla fall en liten, liten edge. Ja. Och hon, ja, De här megatrenderna som vi ser i världen, de verkar hon ta fasta på lite grann i sitt sparande. Så det är lite kul att se. Där finns det någon sorts eh, tanke och inte ja, bakom. Man får tycker. hoppas det. Ja. Men det, det som också framgår är ju att 10 av 23 statsråd har ju mindre än 100 000 i aktier och fonder. Nu är det 100 000 det är en bra summa pengar. Mm. Uh, men de, de, är, de är väl avlönade. Det är man när man jobbar inom regering och riksdag. Uh, med det sagt betyder inte att man måste spara alla pengar. De, de har ju andra besparingar i form av bostad kanske och, och annat. Ja. Men... Ja, precis. Det säger ändå någonting om intresset för aktier och fonder. Mm. Det är inte särskilt högt Nej. helt enkelt. Och, eh, som sagt, det här är ju inte Har de en buffert på sparkonto då ser vi ju inte vi det här. Men där vet vi ju också att man kanske ska akta sig för att ha väldigt mycket pengar på Bar, ett sparkonto. På sparkonto. Eh, problem, ja. Så har de det så, så säger det också någonting eh, om hur de, deras portfölj tänk. Ja. Eh, så att, eh, nej, det här var lite, lite underbetyg, tycker jag, faktiskt när man tittar på det. Det, ser, eh, och det, det finns jättedyra blandfonder. Anna Ekström sparar i Skandia Smart Offensiv. tittade lite grann på den. 1,4 i avgift för en blandfond. Ja. Det är högt, säger man. vill från Fonden. Ja. Det, jag har inte gjort någon närmare analys. Jag bara noterade att en blandfond som kostar 1,4 procent har en ganska hög uppförsbacke oh. eftersom en ganska stor del då ligger i räntor som inte ger någonting. Då framstår en sån fond som ganska dyr om den kostar 1,4 procent. Ja, men Aktier lyser ju väldigt mycket med sin frånvaro. Ja, det är några få som har enskilda aktier. Sen kan jag fatta så här att ja, det, det kan se väldigt konstigt ut om vissa väldigt framstående politiker som syns mycket, har väldigt tydliga och, och framförallt är superaktiva med aktier. Ja, jag kan förstå att det, fin, det finns en ja. risk för intressekonflikter så jag kan nog köpa det lite grann även om det är lite det är lite trist, ja. men, men jag kan gå tillbaka till mig själv. Jag till exempel tycker ju också att det är svårt att ha en egen aktieportfölj. Jag ja. har ju valt att inte ha det, mm. just för att jag vill inte hamna i ett läge där jag pratar om något bolag och så... Jag vill inte kunna misstänkas för en intresse. Nej. Nej, nej, det är det är det. Är så att jag köper att de inte har det eftersom jag själv har... En, ja, jag känner ja. mig i liknande situation på det sättet. Men Eh, lite trist. Ja verkligen. Ja. Och sen som sagt man hade nog kunnat vara lite effektivare i sitt fondsparande. Det. Finansminister Magdalena Andersson hon har ju varken aktier eller fonder. Det är ju också trist. Men det är tråkigt och jag, som sagt aktieargumentet det köper jag för att jag ja. kör det ju samma. Men fonder... Ja, jag kan förstå på ett sätt men jag tycker också att det är lite problematiskt när en person som har varit med i allra högsta grad bidragit till att vi har fått ändrade förutsättningar på investeringssparkonton inte använder det själv. Nej. Jag hoppas att de här statsråden. Det i sig är ju liksom en form av intressekonflikt kan jag tycka. Ja, det tycker jag, Precis, åt andra hållet. Ja, ja. Åt andra Absolut. Hållet. Att det, förstår du hur det här fungerar? Har du använt det? Ja. Eh, eller, för om man inte använder ISK då kanske det är lättare att behålla någon slags bild av att det är för andra personer än mig. Alltså det är ja. för andra personer som är direktörer och ja. näringslivstoppar. Vilket är ju... Ja, Nej, det är ju inte det. <laughs> det konstaterade vi ju att... Det, ja. Det en man som har ett ISK. Exakt, och då, då tycker jag ändå att det finns en poäng med att politikerna förstår investeringssparkonto och vet vad det handlar om. Eh, det kanske de gör. Men... Ja, jag är fullt övertygad om att hon vet mycket väl hur det funkar. och, och, och sådär. Men eh, det finns ju någonting med att ha hjärtat i det själv också. Ja, det gör det. Eh, Absolut. Och, och framförallt äh, det tycker jag synd om hennes privatekonomi. Hon går ju ja. miste om så mycket avkastning. Ja, det gör, de. gör de. hon. Eh, hon inte har varken aktier Under aktier. de här åren då eh, 2014 kanske, jag vet ju inte om hon hade någonting innan då Nej. Men om man tänker tillbaka ja, hur börsen bra har gått år. de här åren På börsen. Ja, ja. Så är det ju en hel del där som hon har eh, gått miste om. Så det är, eh, Attans. Attans! Jag hoppas hon tar i kapp det då med en god, eh, god lönepeng ja. eh, som finansminister. Men det man är... brukar kunna kanske in rätt bra när man kliver av sen och kan vara föreläsare. Ah, just det. Ja, det vet vi ju. Eh, då kan man vara mer aktiv. Då kan man vara lite aktiv och man kan eh, ta bra betalt för ja. föreläsningar. Det... Så hon kanske tar igen <laughs> Just det. Eh, men i vilket fall, det är underbetyg i eh, spar och investeringsintresse från regeringen. I alla fall bara så här, en snabb bedömning. Mm. Eh, och så... Hans Dahlgren har han någon är... slags tänk han, han har här. väldigt mycket. Ja, han har väldigt mycket. Han är ju den som är, har mest pengar att placera. Ja. Så det kanske, då, då kommer det lite, grann, ja, lite mer naturligt. Lite mer naturligt. Men det känns också som att det finns mer tänkt där. Det finns väldigt ja. mycket olika typer av innehav. Han har bra diversifiering, bra ja. portföljtänk. Så att, ja. Och, och Sen är det ju några som har enskilda aktier, så det ska vi också ja, vara väldigt tydliga med. Ja. Men uh, vi får väl helt enkelt göra så att vi gärna shout-out till vår regering. Om ni vill ha en spar och investeringsskola ja. så är det bara att kontakta oss. Ja, vi finns Anytime. här. Ja. Uh, vi bjuder på det gratis. Vi bjuder på lite kaffe. Uh, det är bara att komma förbi mm. så ska vi lära er mm. allt om uh, investeringar, smarta portföljtänk och uh, lite sådär. Ja. Och varför ISK? Är en bra sparform. Och varför det ska vara en bra sparform? Det har du helt rätt i. Uh, I Nej, mean, men sånt är lite kul. Och Vi ser till att lägga in uh, länk till det här i blogginlägget som tillhör den här podden. Mm. För dig då som vill grotta ner och kolla i uh, vad vår regering äger. Det är väldigt kul. Ja, det, det är väldigt det. roligt. Mm. Uh, jag tänkte vi ska avsluta lite med, vi har fått in en fråga och vi får jättemycket kommentarer på det här uh, kring ETFer. Uh, och jag har fått frågor från alla möjliga håll, men jag tar en fråga här i alla fall. Uh, då är det U1 på Sharewill. Kan ni redogöra för när vi får börja handlen, handla utländska ETFer igen? Finns ju många intressanta som helst där ute som man inte kommer åt och det man har vågar man ju inte sälja eftersom man inte kan få tillbaka dem igen. Uh, Mifids försök att skydda individerna lika effektivt som att kedja fast, fast oss i ett betongblock ordentligt innan det knuffas över kanten. Oj, vilken dramatisk e bild som målas upp. Ja. ja. <laughs> så den här individen gillar ju inte Mifid då, Nej. ur ETF-perspektivet. Man förstår dock poängen lite grann. Det förstår man verkligen. Ja. Och för att förtydliga det, frågan som vi får väldigt ofta är ju att så här, sen ett år tillbaka så går det inte att handla med specifikt amerikanska och kanadensiska ETF-er. Eller egentligen alla icke-europeiska, men det är alla syftar till. Amerikanska och kanadensiska. För det finns ett ju ETF både i Sverige och i Tyskland, de går mycket väl att handla. Ja. Uh, men jag tänkte att vi ska verkligen reda ut det här en gång mm. för alla, för det är många som frågar. Och Då behöver man känna till både Mifid och Prips. Och Det går inte att prata om Prips mm. utan att man tänker på uh, sommar och skärgård. Och, uh, och så kul ska vi inte ha. Och så kul ska vi inte ha det, uh, vilket är synd. Ja. Ja, det det. Men, men Prips är ju ett regelverk som trädde i kraft årsskiftet förra året. Likaså Mifid 2. De här båda reglerar ju dels eh, avgifter. Mifid vill ju att det ska vara väldigt tydligt med vilka avgifter som finns förknippade med sparprodukter. Ja. Och de ska kunna härledas och de ska kunna presenteras för oss som investerar och sparar. Bra tanke bakom det. Inget inge illa Nej. om den tanken. Mm. Prips sen ställer ju vissa krav på eh, ja, hur, hur sparprodukter ska vara utformade. Vilka typer av dokument som behöver tas fram. Det finns de här Key Information Documents. Eh, jag kommer inte ens ihåg varandra, men det finns en KID och sen finns det en mm. KIID. Oh. Yeah. Det man behöver förstå som investerare det är att de här utländska ETFerna, de är inte så kallade USITS-fonder. Alltså fonder som är egentligen till för privatinvesterare mm. inom Europa. Nej. Alla fonder, vare sig det är en ETF eller en vanlig fond här i Europa, är USITS-fonder eller så är det någon specialfond och följer då de kraven. Just Det så om man, det kan man ju känna sig trygg med på något sätt, att har jag en USITS-fond ja. då finns det ja Det finns robusta regelverk man säga, ja. kring de fonderna. Det finns alltid den här fondfaktabladet ja. som du kan ta del av. Det finns för alla våra svenska fonder och ETFer. Där du kan tydligt se vilket index den här fonden följer, vad är det för avgifter, mm. när har den startats, vem är det som förvaltar. Det är, och jag gillar verkligen det där, för det är, så här, mm. det är två A4-sidor. Det är supertydligt. Det måste vara två a fyra sidor Det kan inte vara så mycket längre för Nej. då orkar ingen ta till sig det. Sen kan man ju invända, ja men blir det inte väldigt förenklat nu? Det kan ju vara någon fond som tycker, ja men vi har inget bra jämförelseindex. Ja, då måste de ha ett, ja. de måste ha ett jämförelseindex. Det, blir, det är väldigt mallat, de här. men det måste nästan vara så annars så går det inte Annars är det väldigt svårt för många att ta till sig ja. det här. Så att jag tycker att det är bra att det finns och att det är så tydligt. och att det är två av fyra är ja, De här 80 sidor prospekten som står på engelska och bransch ja. inte, inte ens jag. Liksom. Och jag, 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 kan ändå, jag kan grotta mig ner i väldigt mycket. Mm. Men det där, i många fall är det bara... Liksom, ja, men jag har grottat mig ner i några såna när jag har granskat fonder. och eh, Det blir mycket kaffe. Ja. <laughs> och det ja, och <laughs> känns huvudvärk. väldigt sekt och mycket huvudvärk. Ja. Så att, ja. Men i slutändan då alla de här utländska ETFerna. För det första är de inte USITs fonder. Utan, och det ska man också egentligen ha klart för sig att väldigt många av ETFer i USA och Kanada är egentligen inte till för privatinvesterare. För institutionella investerare. Ja. Utan de är till ja. för institutionella investerare. Ja. Så det här med att vi privatpersoner i Sverige gillar att köpa ETFer det är inte lika vanligt. Eller, det är inte egentligen tanken med de ETFerna. Sen kan man via olika mäklare i USA ändå komma åt det. Mm. Men då, då är det mäklare som är väldigt tydliga med det och som har sån här liksom, så att man exekverar det på egen hand. Men annars så är de egentligen inte riktigt till för så att vi har haft ganska tur. Jag har själv ägt en hel del amerikanska ETF genom åren. Uh... Och vilka är de? Det är Vanguard och det är Ja, det är många av de här global, I och... I, I share global ah. X Superdividend mm. och, och sen finns det ju eh, en mängd andra. Mm. Men de är väldigt mycket till för institutionella investerare. Så att vi har lyckats komma åt dem, både vi och Avanza har ju lyckats komma åt de här till privata investerare eh, via våra samarbetspartner i USA, mm. USA mm. Där, där vi har liksom haft handen. Men nu ställs det krav på information på svenska? Ja, på och svenska där... och att de ska konverteras till u ja. mm. uh, Och Och Det finns, inte, det finns ju inte samma intresse från deras håll. Svenska marknaden för... är inte så viktig än? För... Nej, mm. uh, och europeiska marknaden är ju så spretig så det blir ju mm. väldigt mycket regelefterlevnad från deras håll. Om de ska gå från ett amerikanskt bolag med en amerikansk marknad till europeisk marknad som är väldigt spridd. Mm. Där det finns liksom många olika marknadsplatser och olika intressen. Svenskar versus spanjorer i aktie och fondintresse är ganska vilt skilda. Mm. Så att det, det finns låga incitament ännu för de här utländska aktörerna att etablera sig. Vad tror du då framöver? Kan det ändras? Det kommer att ta tid. Vi har ju, jag har pratat med lite kollegor här på Nordnet. Vi har ju löpande kontakt med de här utländska emittenterna, alltså de som tillhandahåller ETF-erna. Eh, och än så länge så, nej, som sagt, det här var ju inte tanken för privatinvesterare. Eh, det finns många olika instanser som behöver förnyas och förändras. Eh, och, och man utvärderar väl också regelverken på allra högsta ort i både Bryssel och liksom runt om i världen. Men det kommer ta tid innan det här faller ut. Så att att i närtid få se de här utländska ETF-erna, det, det ser inte jätteljust ut. Mm. Det som är ändå betryggande, som man, man ska känna till, är att det finns en hel del etf i Tyskland. Mm. De har inte full täckning på allt. Men du kommer ändå åt en hel del såna här speciallösningar med typ IT-säkerhetsbolag, eller någon som vill ha en korg av det? Eller eh, andra typer av färdiga paket. Vi pratade i en podd tidigare tror jag, om guld. Guld. Det är ett sånt ja. exempel då, att det finns ju guld-ETF'er. Ja, det går guld -ETFer. Om. Ja. Eh, men så att handla så ETF'er. I närtid, eh, tack vare de här Prips och Mifid 2, är det svårt att komma åt mm. de utländska ETF'erna. Eh, och det ser inte ut som att det kommer att ske en jättestor förändring i närtid. Mm. Trist, tycker många. Jättetrist. Mm. Men, men som sagt, man behöver leta sig om alternativen och egentligen är det också bra för er lyssnare att fundera över vad är det egentligen du vill ha för exponering? Mm. För jag märker att det är många som ställer in de här frågorna och det är många som skriver till mig direkt. Många vill ha liksom utbudet men de är inte helt säkra på vad är det de faktiskt vill köpa. Så att, det är mer ett så här hygienkrav på något sätt, det ska finnas där? Ja, det verkar lite så. Men, men jag tror att det, det mesta kan lösas för de flesta om, de bat, om vi tillsammans tänker efter vad är det vi vill ha. Och gärna specificera, skicka, in, skicka till mig eller skick, skriv i liksom våra kommentarsfält vilka exponeringar just du efterfrågar. Så kan ju vi på Nordnet Samla ihop och få en bättre helhetsbild och försöka se om vi kan liksom lobba och ligga på de här emittenterna på annat sätt. Ja. Det tror jag är det bästa sättet. Så att vad Jag skickar gärna med till er lyssnare specificera vad ni vill ha för investeringar så får vi gå hem till kammaren och försöka snickra på om vi kan få ihop någonting. Och kanske bra för en själv också. Bara tänka efter. Ja. Gå tillbaka till skärmen. Vad är det nu jag är ute efter? Det kan ja. ju vara nyttigt det också. Verkligen. Jag tror att det här är Sparpodden 277. Det tror jag med. Matnyttigt Ja. Yeah. Du, som alltid, kul att podda. Alltid. Superkul. Ja, mm. Kul att ha med er lyssnare. Och det kommer, vi faktiskt, vi tisar lite om det här nu, men det kommer att komma riktigt härliga, utförliga bostadsspecialavsnitt på ingång. Yes, uh. det ligger verkligen i, nu när det inte har daget diskuteras så tycker jag att vi hamnar väldigt rätt där. Ja. Yep. Timingmässigt med de avsnitten. Och ni det kommer få bra. Extremt mycket matnyttiga tips ja. för att förbättra er bostadsaffär och boendeekonomi. Jag tror inte vi säger mer än så. utan Vi, vi lämnar lite där. Ja. Tack för den här veckan. Vi ses igen nästa vecka. Hej.